står egentligen till backstage då? För att ni i panelen inte ska råka springa in i någon utan mask? Alltså för min del är det nog ganska lätt, för jag sitter oftast i min loge och dricker kaffe och äter macka. Så jag tror jag missar allting som händer utanför min loge. Men de har ju separata rum och gångar och grejer, så vi träffar ju aldrig på dem förrän de kommer ut på scenen. Liksom. De har ju liksom byggt ett helt snillrikt system där bakom så att, som gör att vi omöjligt kan stöta på någon mask. Det är vissa passager som bara vi får använda. Eller framförallt vissa passager som vi inte får använda. Det är väldigt mycket hemlighetsmakeri kring Masked Singer. Har du varit nära att försäga det någon gång? Nej, det har jag faktiskt inte. För jag har varit helt upptagen med att ta hand om min egen hjärna. För den har varit så kokt av alla intryck. Så att det har jag absolut inte. Alltså inte alls faktiskt. Jag var ju så himla förberedd på att få jättemycket frågor och sådär. Och så, jag svarar bara samma sak. Och det är att jag har inte någon aning. Jag har ingen aning.